Hej! Tjena! Är någon som sagt hej i vloggen? Nej, inte än. Då säger jag hej och välkomna till en ny vlogg. Just nu så står vi i Sundsvall på soundcheck och det är redan galet med folk alltså. Ska vi titta på dem? Ja, det tycker jag. Yes, så vi har soundcheckat lite nu och det lät bra. Inga felspelningar än så länge i alla fall. Så nu går vi tillbaka och sen är vi först ut vid 19:17 där. Så det ska bli kul, så häng på! Yes! Nu ska jag vara ett fan och jag ska se hur länge jag kan gå runt bland folk innan jag blir upptäckt. Kör! Jag måste gömma den här också, mannen. Daniel! Oh my god! Redan! Luvan på! Men ni är ju med! Ni kommer... Det är kört! Ni är ju med! Ja, äggturken. Det är kört. Daniel, får vi ta en bild med? Snälla. Absolut. Vi fick en bild med dem på förut. Okej, okej, det där gick ju skitdåligt. Vi resetar. Vi resetar timern nu. Okej, okay, vi kör igen. Kör igen. Malaka, ni är inte påkommen än. Vi försöker ställa oss i kön. Oj, oj. Busted. Hur länge höll du på? Det var några sekunder i alla fall, va? Jag tror 30 kanske. Efter omtagningen. Okej, nu ska vi försöka gå in i folkmassan. Vi ska försöka gå in i folkmassan och se ifall vi klarar oss där. Innan folk ser vilka det är. Kolla här nu, kolla in den här. Har de sett oss? Nej, du är helt osynlig. Jag är helt osynlig. Ja. Vi kollar hur det går med LED-skärmen här bara. Vi har blivit upptäckta, men det som är bra när vi jobbar är att vi kommer undan utan att folk... folk är jävligt bra respekt här, vad jag är på väg att säga. Så du ser. Jag är på väg att säga att Sundsvall är en jävligt bra stad. Här skriker de inte lika mycket som i andra städer. Är du upptäckt, Daniel? Nej, det tror jag inte. Ja. Okej. Okay. Fett då, bra. Gå och hälsa på polisen, Daniel. Får man hälsa på polisen? Hej. Hej, Daniel. Hallå där. Hej. Här är det pass. Då går vi vidare. Jag vet inte vad hände, Daniel. Du var inte så diskret, Daniel. Vet inte fan vad som hände alltså. Vart är du på väg med alla? Jag försöker dra till hotellet, vad ska jag säga? Okej, halloj! Nu ska vi hem och sova. Vi hörs! Vi har liksom ingenting att göra. Jocke är på möte med Ninetone och det är skitlångt kvar tills det är liksom spelning. Så vad är vår plan, Daniel? Kan man få skjuts? Är det fullt? Fullt! Vad är planen? Vi försöker åka buss eller något, tänkte jag med. Vi lyftar. Vi bara åker runt i Sundsvall som luffare. Nej, vi lyftar här. Här. Där kommer den. Vi hoppar in här. Hoppa in allihopa. Fan vad det är så. Hoppa in i farten. Hoppa in i farten. Hey, fan vad schysst att det kör oss alltså. Helt sjukt. Okej, kan du bara åka runt och runt i Sundsvall så här? Absolut, eller? Absolut. Fan vad schysst alltså. Trevligt folk här i Sundsvall. Var var du på väg någonstans då? Nej, jag var bara ute och åkte lite. Fan vad kul. Ja. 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 Stelt fast ändå inte. Vill du ha lite massage? Ja, absolut. Det där är weird, Daniel. Synd om man. Ja, vad gör ni då? Går ni bara runt nu eller? Ja, alltså vi hade ingenting att göra typ. Nej, men jag kan ju berätta att det här är Birk. Så han är med i managementet Ninetone. Så vi hade bara jävligt tur att det kom där. Och så gick jag in och bara låt oss som att du inte känner oss. Så ja, vi hörs snart. Fuck det här alltså, han slänger ut oss. Tack för skjutsen alltså. Det var ju för att du spottade honom i ansiktet. Jag har fan inte spottat. Kolla där, Joakim Lundell.
Nej, där, kolla där. Där kommer en till. Där. Varför är Jocke så liten? För att det var fel på kvaliteten. Så de var tvungna att ta från Facebook. Och för att få maximal... Vad gör vi, Daniel? Tänkte vi ska testa lite mössor eller peruker. Vad tycker du? Nej! Inte det. Så är det. Den är vad händer? Det spårar. Då får du välja. Eller ska vi köra peruk? Kan vi testa en peruk här? Okej, vi bryter där så vi inte får se hur. Vi får se resultatet alldeles strax. Nu kommer Jocke här. Nu har vi fått en liten ny frisör. Jag vet inte, vad tycker vi? Det här är alltså, sjukt, jag har inte planerat att möta dem här. Jag var på väg till hotellet. Alltså det är jättesjukt. Vad är det här? Det är mitt nya hår. Alltså du hade passat så här. Jag hade gillat dig så här. Förstå att krama dig med det här mjuka håret. Vi försöker med inte köra lite undercover så folk inte känner igen oss. Alltså, det här var skitgod. Vi ska kolla på Riley och Jerre. Vi ser det själva. Jag såg ut som någon obehaglig. Obehaglig! Du är supervacker! Du har fått ett svärd på ryggen så här som du drar upp. Du skulle se ut som rena krigarna. Okej! Vad tänkte du när du gick förbi och såg oss? Jag tänkte, vad är det här för sköna turister? Jag trodde det var äkta hår och så här jamaikaner och så här liksom. Men sen såg jag det här, jag bara, kan inte vara på riktigt. Så står jag i kameran och så bara, jag tror det var Jonna som lurar på er där. Nej, vi ska till Jonna nu faktiskt. Ja, jag ska också dit nu. Hur känns det, Daniel? Det känns bra. Jag känner mig jättestolt och jag är jätteglad att jag är i Sundsvall. Du ser väldigt fin ut måste jag säga. Jag måste tacka allihopa, tacka mamma, pappa. Tack så mycket. Joakim, ska vi gå på diskotek? Joakim, disco? Dansa. Dansa sexy. Visa hur man dansar. No, dansa den sexy spansk dans. Okej, Daniel. Dansa sexy. Sexy dans. Oh, that's so sexy. Det kommer personal. That's so sexy. So sexy. Folk känner inte riktigt igen oss. Tror du att vi kan lyckas gå där framme utan att vi ens blir igen sedda? Jag tror det, men jag tror vi måste byta. Jag förstör nog lite för er taktik. Ja, du förstör typ 100% för vår taktik känner jag. Oh. Oh, sir. Will we go straight forwards? Forwards. Vad heter det? Let's go. Ja, det är det. Folk kollar inte alls konstigt på oss. Sluta. Det där tyckte jag var kul, va? Jag blev för fan rädd. Jag var inte så skit. Security! What the fuck? Okej, jag ringer upp dig om en stund. Ja. Vad fan? Riley, jag har något för dig. Oj, är det en kam? Nej, ifall det börjar regna. Tack! Åh, vad snäll du är, Jonnys! Komiskt nog så hade du peruk på dig också. En shower cap är det här. Mm-hmm. Det här var inget dåligt badrum. Här blev de bada lite jacuzzi sen och I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Move it! Move it! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Move it! Åh! Sluta på morgonen, du har krossat hela dörren. Nej, men det här var fint hotellrum faktiskt. Riktigt fint. Riley, har du hört uttrycket att man är som en skollad råtta? Japp! Yes! Fast du säger skollad rätt. Ja, från början, ja, men det var lite fel. Det är väl vad att fin man, den här? Det är väl att man studsar omkring överallt typ. Stressad. Va? Typ. Man får runt som en skollad råtta. Är det att vara skollad? Ja, men alltså skollad är inte skollad. Alltså för fan vad du inte passar i röd hårfärg. Alla har sagt det. Jag tycker att han ser ut som Omar i The Faux and O. Alla har sagt det. Vänta. Nej, han ser ut som en trollunge. Nu. Titta på den där.
Hur bra passar inte han till det här? Det här att hålla i en lampa? Ja. Jag är en staty alltså. Nej, men du passar ihop med någon som accessoar. Vad heter det här trollet som har rött hår? Pentroll. Pentroll? Nej. Han menar så här, man sätter på pennor. Ja, jag förstår det som att det är pentroll. Alltså. Har de någon... Nej, shit, jag måste veta. Någon dricka här? Eller? Ja, i garderoben. I garderoben. Du ser taskig mot mig hela tiden. Men Omar är ju jättesnygg. Ja, precis. Då är det dags att bege oss av till spelningen och... Det är inte så jättelångt att åka, men jag får inte gå själv. Så det blir typ 15 meters bilfärd, men det är alltid något. Du missar något. Vad missar jag? Hej Riley! Hej, hej! Gick det bra? Och jagar du Pokémon så här nu med? Ja, för fan. Jag jagar hela tiden för fan. Alltid Pokémon. Jag ska ju inte jaga Pokémon. Men jag ska spela. Så. Shit, vi har inget bälte på oss. Aj, Anna. Hoppas polisen inte kommer. Daniela har inget bälte på sig. Jag skiter i, för vi åker 5 km i timmen och då är det fan lagligt. Man kan alltså krocka då ändå. Och det är inhägnat. Chauffören har inte bälte på sig. Jo, det har han. Jag tar på mig bälte. Att visa att det är ett bra exempel. Det gör jag också. Jag har alltid på mig bälte. Nu kör vi bälte här. Och jag har redan bälte på mig. Det som är obehagligt är att Daniel alltid lägger lim i de här hållarna. Så att man sitter fast alltså 5-6 timmar efter man har bältat sig oftast. Så du får sjunga i bilen? Eller jag kommer ihåg när du åker till Ica och handlar och jag undrar vart du tar vägen. Och då ja, jag fick köra in med bilen i Ica liksom. Ja, och handla. På genom rutan fick jag plocka bananen och äpplen så här. Men var det en sån här snabbling då eller? Ja, det var helt galet alltså. Fan vad taskigt. Ja, riktigt taskigt Daniel, det där får du ta på det. Sluta tro på allt de säger. Källkritik. Som sagt, det där har inte hänt. Men det kunde ha hänt. Har det inte? Nej. Men jag var ju med. Men det var drömmen du vet. Drömde ju det. Det är samma dröm. Nu glider vi bil här i Sundsvall och närmar oss torget. Klockan är strax 19.00, min telefon ringer. Och jag kommer svara med namnet. Tjena Jocke. Jag har hört Jocke. Att det är någon bra som spelar på den här. Vi glider in när som nu. Det sjukaste är ju att det faktiskt går snabbare att gå än åka bilen. Hoppla! Den dörren där borta. Där borta. Fan vad häftigt. Tack. Vad händer här egentligen med era hårfrisyrer? Du vet ungefär, jag klippte håret lite så här snabbt. Casual. Det är som oss nästan. Ja. Med perukerna. Mm. Vad gör du Daniel? Du ska alltså vara den seriösa i vårt bolag. Du, här ser ingen. Här vet ingen. Men du har ju vloggkameran här. Ja, men den skulle inte filma egentligen mot mig. Malaka. Shit, vilken service! Oj, oj, oj! Har du kaka också, eller? Nej, men det fanns där ute. Jag kan komma med sen. Coffee? Coffee for my lady? No. No coffee? Coffee for my lady over there? Coffee? Black sugar. Va? Black sugar. Black sugar. White or brown or black sugar? No sugar at all? No, no. No? No sugar? Stop! I'll be right back. I'm gonna talk to the newspaper. See you later. Har du sett bilden där? Vad var det något? Hon visar en bild och det ser ut där ute. Shit. Det är jättemycket dåligt. Vad tänker du kring det där? Att jag ska gå ut och smygtitta lite. Jaha. Han ropar på mig så sticker han. Where is taxi? Var är... Nej, jag skulle precis veta att det hytte. Kom med. Ja. Fulingen. Vad tänker du, Jocke? Alltså det där var det galnaste jag sett alltså.
Shit alltså. Wow. Vilka jävla fans alltså. Vilka jävla fans. Spelarna vill ha My Addiction. På den här spelarna vill ha Waiting For. Hur känns det, kompisar? Det känns asbra! Det känns bra! Jättetaggad! Det var inte fel låt den här gången. Åh, nej, selektionen har gjort nytta. Nu kunde jag läsa rätt på spelaren. Nej, men det här var superkul alltså. Fan vad grunden var publik där. Det är det här som gör det så värt alltså. När man sitter på internet och det är bara hat, hat, hat. Och så får man komma ut och stöta på den här kärleken. För här är det inget hat. Det är inget hat, det är så mycket kärlek. Wow. Verkligen. Inga fel låt heller. Jag vet hur många gånger jag kollade. Jag tror jag det sattes i huvudet så här. För jag visste ju vart jag spelade fel tid. Så jag stod så här och tittade hela timmen. Är det rätt låt? Är det rätt låt? Eller är det rätt låt? Men jag körde anlig taktik. Låt ett på spelare två. Låt två på spelare tre. Och låt tre på spelare två igen. Idiotsäkert. Tack Anis. Kom! Du har fett sexan. Nej, sitt kom. Kom då! Kom då! Jag kom då! Jag kom! Inte slåss med! Hörde! Inte slåss! Nej, förlåt! Ja, men det spelar ingen roll, Anja! Han kollar inte på mig! Ja, men du får inte slåss! Säg förlåt nu! Nu kommer jag! Kom här! Nu kommer det här be om ursäkt, ge dig med. Kom här! Nu får du gå och be om ursäkt, ge dig med. Jag vill inte! Du får inte hålla på och slåss för det där. Nej, gå och be om ursäkt killarna. Inte kasta sten! Inte kasta sten! Han är taskig! Daniel, du är för dålig för att kasta sten. Nej, jag har gått handboll 2 år. Kasta inte! Jag fick den i ögat. Jag fick den i ögat. Ja, oh, nej, jag ser den ligger i ögat. Nu blir... jag får också slå det. Nu räcker det riktigt. Våld löser ingenting. nu säger han det. Det är Mia som börjar. Det var ju Mia som började. Jag fick nackspärr. Yes, vi kommer titta på nacken på dig. Du får inte röra dig nu, för det är viktigt att du inte rör dig nu, Regeveias. Yes, indisk bagge har du fått i nacken. Har du varit i Indien nyligen? Nej. Du har fått indisk skalbagge här i nacken. Har du krypit in? Ja, det har jag lagt på. Kan du ta bort den snälla? Ja, det är ju flera hundra här i nacken på dig. Jag är ledsen alltså, vi får avliva dig. Kom. Kom, så går vi och avliva. Jag är ledsen. Det är ingen annan. För du vet hur det är, det är ingen annan utväg. Nej. Vi ses i ett annat liv. Tack så mycket, Hermes. Ja, men det gick ju riktigt bra. Det gick jättebra. Och där kom du. Vart har vi Jerry då? Kan du också komma in och säga då?
Hello. Där ja. Nej, men vi säger hej då nu och tack för att ni hängde med upp till Sundsvall och checkade spelningen. Tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte att tumma upp videon och glöm inte att sprida kärlek. Vi älskar er. Hej då.